faktiskt samlat några av världens främsta medlare med erfarenheter från fredsprocesser i Filippinerna, Jemen, Afghanistan, Uganda, Nepal, Burundi, Östtimor, Sudan och Liberia. Och vi har haft till exempel Betty Bigombe som är en av de få som har suttit mitt emot Joseph Kony själv. Och den typen, vi har Elisabeth Rehn med faktiskt, som också har erfarenhet inte minst från Balkan. Och vi har också haft seniora representanter från regeringar, civilsamhället, EU och FN. Och bakgrunden till det här mötet är ju lika enkel som den är oroväckande, därför att vi lever i en tid som är fylld av konflikter, terrorism, våld och extremism. Och sen 2011 så har antalet krig och konflikter i världen ökat. Vi har haft nya i Syrien och Ukraina till exempel, medan gamla konflikter som i Jemen, Irak, Afghanistan och Mali har bara blivit intensivare. Vi har haft militärkupper som har förstärkt det instabila läget i Burkina Faso och Burundi. Och vi har haft extremism och våld som har försvårat läget i Sahel, på Afrikas horn och i Mellanöstern. Så att under de senaste 3 decennierna så har antalet extremt fattiga som lever i sviktande stater fördubblats, och siffran förväntas fördubblas ytterligare en gång fram till år 2030. Och dessutom så har vi i Sverige också fått uppleva vad det innebär att vi har fått uppleva det största antalet flyktingar någonsin sedan andra världskriget, mer än 60 miljoner. Vi har tid för någon. Om man också håller på med ett nordiskt nätverk. Men det inte var naturligt att satsa på en. Ja, men vi tror att vi kan bidra och komplettera det som redan görs i nordiskt sammanhang också. Så att vi har etablerat ett gott samarbete, och vi hoppas att så småningom kunna förstärka det kanske också med kvinnor från Afrika och från andra håll i världen. Så att vi kompletterar varandra, och vi ser inte att vi på något sätt tävlar med varandra.